Hej och hjärtligt välkomna till Isaias bradbökningsshow. Hej och hjärtligt välkomna till Isaias brödbakningsshow. Idag ska vi baka vitt bröd. Och det är ju ett väldigt bra bröd att baka eftersom att det är väldigt nybörjarvänligt. Man behöver inte så många ingredienser och det är ganska simpelt att göra. Häng med! Några ingredienser som man behöver när man ska göra vitt bröd är vetemjöl, jäst, mjölk, vatten, rapsolja, honung, solroskärnor, pumpakärnor, gran, tork, rötten, nypon, kärtsling och jäst. Och när vi har samlat alla ingredienser så är det dags att börja. På en gång. Men innan vi börjar behöver vi lite rekvisita. Vi behöver en kastrull. 1 deciliter mått. Och en bunker. Först börjar jag med att dela upp jästen. Här har jag köpt en 50 grams jäst, men den ska vi dela upp på 2. Så du får ungefär 25 grams jäst för en liten limpa. Efter vi har delat upp jästen som var här, ungefär 25 gram, så gör vi så att vi häller över 2,5 deciliter mjölk och 2,5 deciliter vatten och 1,5 deciliter mjölk i denna kastrullen tillsammans med jästen. Häng med! Och sedan gör jag så att jag smular ner jästen. Och så sätter vi på plattan på låg värme. Och så sätter vi på kastrullen. Nu vill du få den att bli lillfinger varm ungefär. Den är alldeles för kall. Medan det blir fingervarm ungefär kan vi hälla upp mjölet så länge. Nu ska vi hälla över 7,5 deciliter vetemjöl i en bunker med några teskedar salt och 2 matskedar honung. Och lite salt. 2 matskedar honung. Och nu ser det ut som att den har blivit fingervarm, jästen med mjölket och vattnet, så att då är den dags att tillsätta i med mjölet. Och så knådar vi den ordentligt så att det blir en riktigt god, ordentlig deg. Sådär, då har vi fått upp en alldeles utmärkt deg här. Häng med! Då gör jag så att jag tar en handduk i lämplig storlek och så lägger jag den över här. Så att det blir en inhägnad för degen att vara i och jäsa. Vi ska låta jäsen dega i ungefär en timme. Vi ska låta degen jäsa i ungefär en timme. Under tiden som man väntar finns det många bra sysslor man kan göra under tiden. En sak man kan göra för att ha lite framförhållning är att sätta ugnen på 250 grader. En annan väldigt viktig sak när man bakar bröd är att städa efter sig. Sådär, nu ska vi se hur degen blir. Nämen. Alldeles perfekt. Kom här så ska du få se. Här ser vi alltså en tydlig tillväxt.
Och nu ska vi knåda degen till den formen vi vill ha den. Sen så ska vi låta den jäsa i ytterligare 15 minuter innan vi lägger in den i ugnen igen. Hej då. Och innan vi lägger degen på plåten så ska vi lägga på lite bakplåtspapper. Här. Och nu är vi redo att lägga degen på plåten. Men innan det så ska vi forma den som vi vill ha den. Och sen låta den jäsa i ytterligare 15 minuter till. Sådär! Nu ser det ut att ha jäst alldeles tillräckligt. Nu ska vi köra in den i ugnen och så ska vi ha den där 15 minuter och så ser vi slutresultatet inom en kort stund. Aj! Sådär, nu är den redo för att ta sig ut. Och så där går det till när man bakar vitt bröd. Tack för att ni tittar på videon och ha det så gott. Hej då!